kan ha vanliga blåa jeans, gympadoj och en vanlig tröja. Du kanske vill ha ett par skor som gör att du kan springa snabbt om du behöver göra det. Så handskar du självklart. Men du vill alltid bara klä dig så att du passar in i omgivningen. Du vill inte sticka ut. Det är alltid enklast och bästa. Det är att agera naturligt. Och säga hej, hur mår du? Ha ögonkontakt. Inte bli uppstressad. Låtsas som ingenting, som det här är vad du gör dagligen. De duktiga kör ju solo och tar sig in och ut. För då är det ingen som vet alls vad de håller på överhuvudtaget. Det är en person överallt som kan gå. Svårt att koppla ihop vem det är som har gjort det. Självklart så väl, våningen spelar inte roll. Vill du in på ett ställe så tar du den du vill liksom. Spelar ingen om det är bottenvåning eller högst upp. Om det är polislås eller inte på en vanlig dörr spelar absolut ingen roll. Polislåset stoppar med en sekund extra. 30 sekunder max alltså, ska det helst vara inne från det börja bryta. Jag försöker. Nu, 2,5 minuter har jag stått på med det här. Grannarna hade hört det här, de hade ringt polisen. Det hade ekat i hela den här trappuppgången. Polisen hade varit på väg, säkert stått där ner. Kanske väktare hade varit här. Man blir anfådd som sagt. Jag tittar nu på dörren så ser jag att... Jag hör, det är bara stå. Det ser ut som jag kanske har kommit in. Det har jag inte gjort. Det här vanliga låset, det öppnar sig. Men det här är bara början. Går ni här nere så ser jag att det finns några hakar som har hakat in. Och de har hakat in i det här. Och det är en hel stålkarm som går runt. Och när de sitter fast där. Jag har en hak här uppe också som går in. Sen så ser du hela dörren hur den har buktat in lite. Det är för att det är fler lager av plåt. Plåten gör ju att den blir både seg och hård dörren. Jag kommer inte in här, så jag kan stå och bryta hela tiden. Det böjer sig, men... Tiden, det är tiden som är det viktigaste. Sen när vi kommer hit bak, som jag tror antagligen, har du reglar som går upp här i en stålkarm. Då har du garanterat ståltappar, om det är 1, 2, 3 eller 4, det vet man inte. Vi kan ju kolla och se. Nej, man kommer inte ens in bakom in här. Men man kan se här, jag ser hur det buktar ut. Ja, det finns ståltappar här nere som jag inte håller fast. Så jag får inte ens upp den här. Som man ser. Bara plåten som böjer sig. Kommer inte in. Och det är ståltapparna som sitter här och håller fast hela dörren. Och gångjärn är ju bastanta grejer. Det är ju en extra huvudvärk. Men hade jag sett den där, då hade inte ens jag försökt. För då vet jag att det är en säkerhetsdörr. Så jag drar.